Vilken position har de nu? Tre är på buggtaket, eller buggtaket. Vem är... Okej, tre på bugg. Du ser ju en till, han längst till vänster i alla fall. Där ute. Ja, och de har skjutit mig. Ja, jag ser. Vänta, jag ska chilla axeln lite. Ja, där ja. Kan han komma ut igen eller? Är det någon som har kikar eller någonting eller? Nej. Nu är det så. En död. Jag är uppe vid vattentornet också typ. Fast inte på vattentornet utan nere vid vattentornet någonstans. Nej, Martin, jag rör mig bort mot dig. Ska vi se om vi kan krypa en... vattentornet eller ser du vad? Båda har bögtak, jag vet det. Ligger ner. Okej, jag ser. Ja, jag fick handla vid vattentornet ett yes. skott. Bra. Jag handlade ett påpe så. Där ser jag han krypa. Han kryper mot loten. Ta några steg till. Ja, jag måste springa bort här så kan jag ta han. Så lite liv alltså. Ja, alla sprang bort nu till. Ja, vi behöver bara få en vinkel. Men... Där har jag en. Där har jag en till död. Död. Jävlar vad rakt basen gick. En kvar. Ja, jag tror jag kan ta han också här bortifrån. Ja, men inne på berget. Inne på då, berget. Jag måste ställa mig säkrare bara. Jag står dumt till här så kan jag hjälpa. Högst uppe i berget. Vadå, är kung död? Åh jävlar, där uppe. Är kung död? Nej, jag fick det. Jaha. Shit. Jag drar en sprint på deras items, ja. Gör det. Jag måste hitta bättre position, annars tar de mig. Är de uppe på berget alltså? Jo. En är det. Vart är den andra då? Där. Okej, vi öppnar eld nu. Död. Satan. Jag vill ha en sak, va?